Den 31 mars noterades RanLOS på Nasdaq First North Growth Market. Sedan dess har det hänt väldigt mycket i bolaget. Kursen må vara ner något, men det här är bara början på vår resa. Vi ser stor potential framåt. Bland annat i Japan, där vi tillsammans med vår återförsäljare Toyo Corporation har haft flertalet demonstrationer för stora automotivbolag. Vi har också tagit fram ny funktionalitet för 5G och gjort våra första 5G-tester. Jag har även suttit med i en panel på Advanced Engineering som Gothenburg Tech Week anordnar, där jag pratade om framtiden inom Automotive. Och framtiden är väldigt ljus. Vi ser att alla våra marknader växer kraftigt. Det finns mer information att läsa i vår årsredovisning som ligger uppe på vår hemsida. Bland annat har det gjort stora omställningar inom Automotive, där man under covid till exempel satsat mer än någonsin på connectivity. Andelen uppkopplade fordon ökar med nästan 17% per år. Och kollar man på vårt område som är OTA-mätningar, så visar statistik från Statista att marknaden förväntas växa med 42% mellan 2020 och 2025. Ser man lite längre framåt på medellång sikt så förutspår McKinsey att autonoma fordon på nivå 3-4 kan komma att behöva testas så ofta som kvartalsvis. Där sitter vi på RanLOS både på patent och kompetens för att tillgodose det marknadsbehovet.